härliga svampabanan. Tornen är uppe. Nu håller vi hatten för nu ska det gasas igen, mina damer och herrar. Ronny Nilsson, vi har Rosmarie Olsson, Susanne Persson och så har vi då Thomas Hagman som samlar ihop det här starka fältet. En i ledningen, full kontroll på läget än så länge. Marcus Lennartsson, Tomla motorklubb. Ronny Nilsson och så har vi då Johansson, Jesper i den orangea Volvo-skåpet. Rosmarie och Susanne går på fräck in och där sjung i ballongen, men det klappar sig. Yes. Rosmarie Olsson har full koll på det. Tredje och fjärde platsen. Rosmarie, Jesper Johansson. Där kan väl bli lite fight. Tomme Lilla mot Hässleholms motorklubb. Men i ledningen, ett och ett halvt varv kvar. Marcus Lennartsson. Före Ronny Nilsson, sjöver motorklubb. Marcus Lennartsson representerar Tomme Lilla motorklubb. Hemmaklubben ikväll alltså. Ut på sista varvet.